Så idag har jag tänkt att vi ska bygga en ny byggnad i mitt ställe. Och jag tänker att jag ska försöka ta med er lite mer specifikt hur det går till när jag bygger en byggnad i Minecraft. Hur jag får inspiration, vart jag får den, vad jag gör och helt enkelt. Ni får följa med hela processen. Fast jag kommer att klippa lite och lite sådana grejer liksom. Så först och främst ska vi veta vad är det jag ska bygga för någonting. Jag har fått lite tips på vad jag skulle kunna bygga här. I form av både sjukhus, ett fängelse. Och jag har anledning att gilla idén med fängelse. Men jag vet inte om jag ska... Vi får se. Men hur brukar jag få min inspiration nu för tiden? Vi ska gå till den här hemsidan, vilket är Bing AI Image Generator. Och så ska vi generera en AI-bild. För det är typ så här jag brukar få ut inspiration idag. Så jag brukar söka någonting typ Minecraft Medieval. Vi testar att skriva Jailhouse. Okej. Okay. Alltså jag tänker mig kanske lite större än så här kanske. Kanske vi har någonting mer liknande här. Kanske vi skulle kunna göra någonting med detta. Hur stor yta har vi egentligen att bygga på? Det är inte jättestor yta. Så vi tänker typ... jag vill typ att det ska vara på det här. Den här stenen. Så om vi kör själva väggen här. Nej, det gör vi inte alls. Vi kör väggen... Här kör vi. Och så tänker jag mig att vi kan börja med någon slags rund kant så. Och sen tänker jag mig att vi kör så här. En liten kant. Så där. Kanske att man kör det hela vägen. Jag måste tänka så jag blir nöjd här. Det är nog bäst att tänka efter detaljerna direkt. Så om vi kör en slab där och sen kör vi trappor så här. Fast kanske är det andra block då för att det här ser lite för... Men om det hade sett bra ut med typ cobblestone. Vi har ingen cobblestone. Då får vi gå ner och hugga. Okej, nu har vi lite så vi åtminstone kan testa detta. Vi gör som vanlig ordning så gör vi en ny workbench istället för att hämta en gammal. Så tar vi bort detta. Sätter cobblestone. Och sen tänker jag att man kan lägga dit lite textur och sånt där med kanske andra block som finns som är liknande kobbel. Och sen liknande på den här sidan sen då. Så om vi drar den här bara för att den ska liksom matcha upp på den sidan. Så kan vi lättare se hur mycket vi har att experimentera med. Okej, så om vi kör grinden. Här måste dörren vara. Vilket gör att det blir inte den största byggnaden. Det blir inte mycket till fönster. Just det, ett annat bra tips om ni ska göra också så här med AI och sånt där. Hitta en bild som ni blir inspirerad av. Kolla efter idéer och liksom tankar hur man hade kunnat göra det bättre. Och sen stäng ner bilden och liksom bygg det efter så som du kommer ihåg det och liksom dina idéer. Så det inte blir att du bygger av det liksom. Man kanske skulle kunna göra något slags fönster här. Och sen tänker jag att man kan göra lite mer intressantare design där någonting kanske. Jag vet inte, vi får se. Kanske någon annan sten för att det ska bli lite mer textur. Bygger vi upp några steg? Kanske att jag hade velat haft det ett steg ner egentligen, men... Det lämnar åtminstone rum till att man skulle kunna ha någon slags trappa. Så är inte alls man gör trappor. Man skulle kunna ha någon slags trappa typ här eller åtminstone kanske ett steg utåt så här. Tänk om man hade gjort någon slags grej här. Så jag vill nog få upp det något steg till för att jag vill ändå ha ganska långa fönster. Sen tänker jag nog ett till steg så att vi kan sätta de här trapporna så. Och här ska det vara bara stone brick walls hela vägen upp. Ser väl ändå okej ut antar jag. Vi ska försöka få till lite mer detaljer sen tänker jag. Det blir en väldigt smal port också. Men nu blir jag attackerad också.
Men ja, det får duga så känner jag. Sen funderar jag på om man skulle sätta... Eftersom att det är ju ett fängelse. Så tänkte jag om man skulle sätta såna här fens. Sådär. Sådär. Sen ska vi nog ta det ett steg till upp tror jag. Och jag vill se om jag kan på något sätt byta mönster här lite på något sätt. Hur skulle detta se ut? Ah, finns en idé i alla fall. Fem kanske kan duga. Okej, hur ser detta ut? Ja, men det kan nog ändå funka någorlunda tror jag. Jag funderar på en till, men... För jag tänker att då ska den gå liksom så. Sen hur vi löser här, det... Känns det som att typ en sån lösning får det bli. Något sånt kanske. Ja, vi får se om vi kan fixa lite mer detaljer. Jag är inte jätte övertygad än så länge, men det kan förändras, det kan förändras. Då är frågan om vi ska då sen bygga upp någon slags sida också. Något sånt. Och sen så här ska vi nog fylla på med mark sen också. Frågan om vi ska köra samma grej här så, och sen har vi typ ett stort fönster här. Så, det blir åtminstone ett litet fönster där det kan komma in lite solljus. Jag vill nog testa en liten detalj här också, bara sätta typ så. Bara för att få lite mer färg på det. Och jag vet att fönstret, eller fönstren kommer vara ganska högt upp jämfört med där man står liksom. Men i ett fängelse så är det nog inte riktigt meningen att man ska kunna få se ut, utan man ska bara få en liten glimps av vad som finns på andra sidan. Och så ska jag lägga textur på detta också. Då har vi ett golv så det är lättare att jobba här i alla fall. Jag funderade på om, det här, om man hade kunnat på något sätt typ lägga till en träbeam här. Sådana så och sen så lägger vi till... Ja, nu blir det lite konstigt där som att det är trappor där, men ja. Det är ett ruttet fängelse, säger vi. De stöden där har gått sönder. Det är det fantastiska med Minecraft. När någonting i bygget inte matchar upp eller liksom blir så som man tänker sig, då kan man alltid bara hitta på lite story bakom det. Att ja, men det, de har gått sönder. Då har vi den sidan uppbyggd. Och då tänker jag att vi även lägger till de här beamsen också. Och så ska de upp till samma höjdnivå. Då så, då är det väl bara tak vi ska fixa också. Eller liksom takgrunden. Och det tänker jag att det ska vara ett ganska bara simpelt tak. Då har vi någon slags ram för den biten i alla fall. Jag vill testa och se om vi kan höja upp den här lite. Vi börjar så här så får vi se om det blir några ändringar sen. Vi ska inte bygga mer av trätak. Utan vi ska ta fram... sån här. Och då tänker jag mig att vi ska... Jag vill testa och se om jag kan på något sätt... Nej, då är det nästan bara bättre om... Jag hade velat se om jag kunde få in det här. Men... Hur ser det ut bara? Så det blir ett lite mer annorlunda tak än om... Ja, vi lägger detta taket i alla fall så kommer vi tillbaka. Ja, hallå? Tjena! Det här du håller hus nu. Ja. Ja, kan vara kul detta bli. Oh my god. Ja, tack, tack. Jag gillar området. Jag tog ditt förslag med att göra något slags fängelse. Nice. Försöka med taket där. Gör någon... Någon grej där. Ja, tak är alltid så jobbigt. Ja. Speciellt att försöka liksom... Man vill ju inte göra liksom bara en... Den tråkiga vanliga formen man alltid... Jag liksom bara liksom en triangelform av tak utan... Ja, nej. Nej, man vill ju få lite nya former i det. Ja, precis. Hur går det för er då? Vad heter ni på? Jag bygger tekniskt sett på End. Mm, okej. Okay. Creative. Men jag är lite fast. Ja, okej. Okay. Jag har ingen inspiration att bygga just nu. Mm, ja. Jag minar mest och... Ta med an Trial Dungeons. Mm, okej, okay, nice. Vad är det du tänker göra i End? Ja, alltså hela Endön är ju borttagen. Mm. Så jag ska bygga upp en magisk
infuse cirkel av pelarna, så det är lila concrete och eller magenta concrete och glas som liksom då sprider sig ut, de där pelarna går ner i en ja, en cirkel eller en donut. Mm, okay. Sen går ja, som sen sitter kedjor till en ö i mitten som håller på att sväva upp, för den är fast i palen. Aha. Då är det lättare och då försöker den sväva upp, men den hålls fast av kedjor och så ska det vara broar emellan och grejer. Mm. Men jag får inte till det just nu. Ja, men det låter ändå som en cool idé. Det... Mm. Ja, jag har ju spenderat 400 timmar på att ta bort ön, så... Nej då. Ja, det... Det är kul att du har flyttat tillbaka hit. Mm. Det... Bostad det här. Lite mer roligare att... eller man är lite mer motiverad att bygga och sådana grejer när man är bland folk och inte själv. Ja, jo, det, så blir det verkligen. Ja. Det blir det verkligen. Vad tycker du om den nya TAF-blocken? Jag har inte kollat för mycket, men jag borde experimentera lite mer med dem. Men det är definitivt någonting man skulle kunna bygga. Ja, och... ja de kändes verkligen din stil. Mm. Ska jag säga. Jo, men det ska jag nog faktiskt börja experimentera lite med. Mm. Ja, ja, jag ska dra vidare. Du får ha det så bra. Lycka till med taket. Jag har gjort något slags tak. Lite svårt att se... det är typ fortfarande svårt att se, men jag har gjort något slags tak någon nära, så att ni får se ungefär hur jag har gjort det liksom. Jag har blandat lite trappor, lite block, även blandat olika typer av sådana block för att få någon slags textur på det, och jag känner mig ändå ganska nöjd. Så då är det egentligen bara andra sidan också, men jag tänker att vi gör det när själva huset är färdigt. Så, men först ska vi bara designa den här biten, den här väggen. Sen är det bara i stort sett copy-paste allting. Och då funderar jag på om vi ska köra helt... Om vi sätter block där, då... Okej, okay, det funkar. Jag funderar på om vi ska bara köra full stripped. Eller ska vi köra lite textur på det? Kanske det inte skulle skada att göra lite detaljer. Och så tänker jag mig att vi kör... Ska vi köra likadant eller... Och så kör, vi kör så här så länge. Det här kommer se jättesimpelt och jätteplatt ut. Men vi... Vi kör så länge. Så får vi se om vi kan fixa detta sen. Inte det vackraste. Det är lite för smalt här för det jag vill göra. Vi kör så länge så får vi se om jag kommer på någon bättre idé till detta. Vi får se om vi kan få lite mer liv här nere om man skulle lägga typ så. Då skulle jag nog i så fall mer vilja testa kanske testa sådana här cobble walls och sätta typ här. Bara för att ge det lite mer liksom, inte färg men liksom lite mer detalj typ. Vi kör så. Men då är egentligen den här biten färdig då. Det är bara där upp också, men det är inte så mycket att lägga till. Men då ska vi bara bygga upp alla sidor egentligen. Och det kommer jag köra off-cam. Så ni får se när själva hela byggnaden är färdig. Det får ni se nu. Då är typ byggnaden färdig. Jag har ju lite inredningsgrejer som ska fixas också. Men jag tror att byggnaden är färdig. Så som sagt, det är lite inredning här som ska fixas. Det här kommer jag ta off-cam för att jag är inte bra på att inreda. Så vi kommer ta detta off-cam. Kanske visa det i någon annan video någon gång. Liksom. Och fängelsehålan som är här nere. Det blir ingen stor fängelsehåla. Kanske bygger ut den här någon gång, men... jag ska vara helt ärlig, jag tror inte den här kommer att användas någon gång. Så, ja. Men jag känner mig ändå ganska nöjd. Och det fyller ut den sista byggnaden i det här området. Så nästa projekt kommer nog bli muren. Och sen efter det kommer det bli lite extra saker. Till exempel jag funderar på att bygga ett stort custom-träd här. Som ska gå lite snett åt detta hållet typ liksom. Sen är det typ det här stället färdigt. Och då får vi se vad jag gör näst. Får påbörja något nytt projekt. Jag funderar på kanske typ om man skulle bygga en lite större bas. Där man har lite så här... farmer och sånt där. Om man skulle bygga det någonstans
Jag vet inte vad som är rimligt som är liksom utanför staden. Men vi får se med det i alla fall. Men nu är det huset färdigt och då vill jag tacka så mycket för att ni har kollat på det här klippet. Hoppas ni tyckte det var kul. Så hörs vi i nästa. Ha det bra. Hej då.